Idag ska vi prata om någonting som är ganska frekvent i samhället. Många kanske inte pratar om det. Vi tänker då i första hand på OCD, tvångssyndrom. Vad är ett tvångssyndrom? Vem får ett tvångssyndrom? Och hur kan man leva med ett tvångssyndrom? Jag har ringt upp Christian Bergfeldt. En kille på 39 år som de sista 6 åren har levt som sjukpensionär. Och han ska få berätta hur en helt vanlig människa kan drabbas av tvångssyndrom. Och hur man går vidare när man vet om att man har det. Välkommen Christian. Tack så mycket Thomas, det är jättetrevligt att få vara med här. Du har ju det man kallar för OCD, tvångssyndrom. Men du ser ju helt normal ut. Kan helt normala människor ha tvångssyndrom? Ja, absolut. Alltså, du kan ju inte märka, alltså, när jag mår bra i perioder så kan du inte märka det på mig. Det syns det ju ingenting. Och det är många som säger att det märks ju ingenting på dig, liksom bara, att det är något fel eller så. Så att det är vem som helst som kan drabbas egentligen och det behöver inte märkas speciellt mycket. När man mår sämre i perioder då kan man ju bli väldigt passiv och man kanske har lite små tics för sig och sådär. Det är ju lite närbesläktat där. Så då märks det kanske lite grann va? Att man orkar ingenting, man blir väldigt passiv och så. Men annars så är man som vem som helst. Ja, alltså man känner sig som helt normal egentligen, alltså nu när jag mår bra med medicinering och så, då kan du inte se någon skillnad mot gemene man så att säga. Men när man mår dåligt som sagt så då blir man väldigt passiv och man kan ha lite små tics och mycket grejer för sig sådär. Det tar tid. Många duschar ju väldigt mycket, tvättar sig och så. Det har jag också haft i perioder. Men som sagt, som där jag är nu så är jag som vem som helst. Det jag vill säga. Hur började allt det här? Ja, när jag var 19-20 år så kände jag att det var faktiskt en händelse. Jag satt i en bil bara och började tänka på någonting. Jag fick en konstig tanke och sen kunde jag inte sluta tänka på det utan det bara fortsatte och fortsatte. Kom inte vidare. Och så började jag ha folk som var nästan som vanföreställningar. Jag tittade på en vägg till exempel, så tänkte jag att den här väggen är ju vit, men då sa min hjärna till mig att ah, den här väggen är svart. Och jag kunde liksom inte, väggen är svart sa hjärnan till mig, liksom. Jag kunde inte få in att den var vit. Alltså det bara fortsatte och malde på. Det var som en maskin i huvudet, alltså det går inte att stoppa tankarna. Och det kan ju låta väldigt konstigt och mycket av det här är ju väldigt konstigt. Alltså, det är konstiga idéer, det är konstiga bilder, det är känslointryck, allt möjligt va. Och sen fortsatte det här med att jag fastnade vid saker, jag kunde inte släppa saker och ting. Och jag levde i en relation då också. Och det var ju väldigt, väldigt påfrestande därför jag var tvungen att berätta allting, alla hemligheter, alla tankar och så för min partner. Så att det blev till slut ohållbart och det tog ju slut där då. Så där blev jag ju övergiven också. Och det är ju ett återkommande, vad ska man säga, tema i mitt liv också, att bli övergiven. För när jag var 2 år gammal då så dog min pappa också. Så jag växte upp utan min pappa och det är ju jag och mamma då som har varit ihop hela tiden. Så hon har ju hjälpt mig väldigt mycket. Så att det här med att bli övergiven är ju något återkommande i mitt liv. Och det har även blivit så efter i andra relationer också. Att jag har blivit lämnad och känt mig ensam och så här va. Och det är också en bidragande orsak till att man mår dåligt kanske. Så skulle jag kunna tänka. För 6 år sedan så blev du sjukpensionär. Då var du 33 år. Ja, det stämmer. Det är ganska tidigt att bli sjukpensionär. Varför blev du det? Ja, alltså, när jag var 19-20 år där och hade slutat gymnasiet så började jag jobba lite på posten. Provade en del deltidsjobb och så här.
Utbildade mig till personlig tränare i Stockholm, jobbade på gym, testade massa olika jobb. Jag har jobbat på rättspsyk, och jag har provat telefonförsäljningsjobb och till och med varit på ett boende för ensamkommande flyktingbarn. Mycket intressant. Men så har det inte fungerat riktigt på arbetena och så. Alltså det har varit konflikter och jag har väl inte klarat av arbetsuppgifterna redigt alltid. Så sen när jag mådde sämre då så sa min läkare att nej, vi tror att du har så pass allvarlig OCD så att du ska klara av att jobba liksom, det är inte rimligt att du ska orka med det. Så vi gör så att du får sjukersättning här nu och är det så att du blir bättre framöver så kan du börja arbeta igen då. Men tills vidare så är det så nu att jag har sjukersättning och läkaren tycker att det är det som gäller liksom. Det är många som är sjuka som jag har intervjuat som inte får sjukersättning. De har hjärntumörer, de har cancer, de har allting. Försäkringskassans handläggare, kanske inte riktigt förstår vad det handlar om. Är det lättare att få en sjukpension när man har OCD? Är det lättare för personalen på Försäkringskassan att förstå detta? Alltså jag har aldrig haft några problem faktiskt. Jag är lite sådär mot myndigheter och samhället, alltså man blir lite anti så. Men jag har faktiskt aldrig haft några problem med Försäkringskassa och sånt. Och de har ju förstått hur allvarligt det här är och gjort bra beslut och lyssnat på läkarens ordination. Sen vet jag att många har ju problem. De vill ju få sin sjukersättning och kämpa jättemycket för det, men får inte igenom det. Sen om det beror på att jag har fått en bra handläggare eller om det är något annat, det vet jag inte. Men jag har inget att klaga på där faktiskt. Det har fungerat jättebra för mig faktiskt. Berätta lite grann, hur är en vanlig dag när man har tvångssyndrom? Är det någonting speciellt som händer varje dag, återkommande grejer? Ja, alltså som det är nu då, så jag äter ju medicin, SSRI då, sertralin heter den. Med den medicinen så måste jag säga att jag funkar förvånansvärt bra. I perioder då när jag har slutat med medicinen så har det ju gått rätt in i väggen och neråt i djupet om man säger så. Men så fort jag börjat med medicinen igen så blir jag som en helt annan människa. Och det är precis som att hjärnan kommer i balans och jag blir av med mycket av de här jobbiga tankarna och jag orkar liksom hantera det. Men jag har ju hela tiden tvångssyndrom i stort sett 24-7. Det är tankar hela tiden, man måste göra vissa saker, ritual i huvudet, man ska tänka på rätt sätt. Nu när jag pratar med dig så måste jag tänka på ett visst sätt kanske när jag talar, annars måste jag börja om och så här. Men det funkar ganska bra nu, det gör det. Och medicinen funkar väldigt bra. Och jag vet att många är kritiska till så här läkemedelsföretag och så, men jag måste ju säga att jag är ju jätteglad att den här medicinen finns. För det känns verkligen som att den räddat livet på mig. Så det är fantastiskt. Hur länge är tanken att du ska gå på medicin? Är det livet ut eller? Ja, alltså jag har ju provat och varit medicinfri i 2 års tid. Och då gick det ganska bra faktiskt, men sen kom det ju tillbaka smygande igen. Det kom ofta smygande. Alltså det kan ta flera månader innan det får bett ordentligt, men man märker när det kommer tillbaka. Det blir mer och mer kontroll och mer ritualer och tankar, va? Så tanken är väl nog att jag ska äta medicin, ja, troligtvis resten av livet. Jag tror inte jag kommer klara att leva utan medicinen. Det känns ju ganska tufft, alltså. Biverkningarna är ju inte så farliga på denna medicinen, men jag har ju testat mycket andra mediciner och man kan få väldiga biverkningar. Jag Bland går ju annat. själv på medicin, jag får ju också gå livslångt. Jag har ju för mina tumörer i hypofysen, där Ja. får jag ju också, det är också livslångt. Så jag har full förståelse för vad du går igenom med det här med Ja, det är mediciner. tufft. Så att, du verkar kunna fungera rätt bra ändå. Du har väl lite, du får inte jobba någonting. Hur många timmar får man lov att jobba när man är sjukpensionär utan att man bli av med sjukpensionen? Ja, de brukar ju säga att det är 5 timmar i veckan tror jag det är, som man får ha liksom som lite hobby,
verksamhet. Sen måste man liksom, alltså man måste säga till också att man arbetar då med 5 timmar i veckan, brukar man säga. Och sen finns det även vissa belopp då som man inte man får tjäna över, utan då bör de skära i sjukersättningen då, så att säga. Och det är en lite jobbig situation där med sjukersättningen också, för att till exempel det skiljer mycket på ett vanligt jobb, men samtidigt så är det, du har ju din sjukersättning. Och jag tror att många tänker så här att visst, jag jobbar lite vid sidan om, får lite extra inkomst och så där. Och det kan det också bli att man kanske inte vill ta ett vanligt jobb heller, för att det skiljer inte så jättemycket, om man säger så. Men ett arbete är ju alltid bra att gå till liksom. Så att Vad jobbar du med idag då? ja, jag driver ett projekt faktiskt, ett investeringsprojekt. Och jag har hållit på lite med sportsbetting och sånt, samarbetat med olika personer. Och just nu är det lite marknadsföring också för företag. Men det är inte, som sagt, 5 timmar i veckan, man hinner inte få jättemycket gjort så. Men ambitionen är väl ändå att jag i framtiden ska kunna komma tillbaka till arbete och driva min egen verksamhet. Jag trivs ju med att bestämma tid själv och så. Jag har lite svårt för det här med 7-4, de här strikta tiderna och lite så. Kan Nej, ha vi är lite rätt lika kan jag berätta för dig. ja. Så att det kan vara ganska svårt också med chefer och så, och se till vad man ska göra, du vet, och bestämmer även för mycket. Jag är lite så liksom, jag går min egen väg liksom, vill gärna sköta mig själv. Nej, det är väl skönt att man Ja. har kommit till den insikten. Ja, absolut. Och du är inte så gammal, du är bara 39 år. Där finns de som går på sitt jobb varje dag, året om, och den enda dröm de har det är att starta eget egentligen och bli sig själva. Ja. Och du har ju kommit igång. Och ibland kan man säga att ibland är det väl bra att man får någon diagnos, misstänker jag, för det gör ju också att man kan starta på nytt med någonting annat. Ja, alltså, ja, det är inte enbart negativt med diagnoser heller. Det som du brukar säga, jag är nog också lite light sådär liksom, ADHD light liksom. Sen är jag nog ADD och lite kanske bipolär. Det är lite blandning så här, en kompott av olika bokstavskombinationer. Men det är inte enbart negativt, för man blir väldigt kreativ också. Alltså, ADHD och så här, blir man ju kreativ och har mycket energi och så. Det är inte enbart negativt, man lär sig mycket också om sig själv. Absolut. Har du någonsin, hur är du som människa att stå och prata inför folk? När man, är det någon skillnad för dig och för många andra? När man har tvångsunderlag, måste man göra något speciellt när man ska in på och ställa sig och prata framför folk? Eller? Jag är ju ganska social person i grunden och glad i grunden. Sen så har ju tvångssyndromet gjort, som jag sa till, att när man står och pratar inför folk och så här, man måste tänka på ett visst sätt. Tänker jag en dum tanke och säger någonting, då blir jag liksom orolig. Alltså jag måste tänka bra saker när jag framför saker inför folk och så. Sen tycker jag väl det, alltså jag tycker det är lite jobbigt också att stå inför folksamling och prata och så där. Jag kan nästan vara lite blyg också. Så jag är lite både och. Jag är både väldigt social och öppen, men samtidigt lite skygg ibland så. Men tvånget, ja, just det som jag sa, att när man pratar då så ska man tänka på ett visst sätt och man får inte säga saker som folk kan uppfatta som, ja, vad ska man säga, att jag uppmanar dem till någonting, att göra någonting, eller så att det kan bli en dålig konsekvens, till exempel. Så jag är Nej, för väldigt noga. jag kommer ihåg, jag pratade med en läkare för många år sedan. De hade haft patienter inne på, jag tror jag var inne på någon institution i Lund. Där var en kille som hade OCD. Och innan han gick ut ur rummet var han tvungen att gå runt rummet, alltså runt 6 gånger. Alltså innan han kunde gå ut, för annars blev det fel, sa han. Och då gjorde han det. Är det också en del av OCD? Gör du något liknande varje dag? Inte just nu. Nu har jag egentligen ingenting sånt, förutom mina tankar då i huvudet. Men när jag är dålig då och går ner mig i svacke, så jag ligger mest i soffan och grubblar i stort sett. Och orkar inte göra någonting. Det är bra om jag kan gå ut och ta en promenad, typ. Så illa är det. Men rent ritualer, alltså när man mår dåligt så är det ju
Jag kollar väl grejer lite extra kanske. Inget så här tvättvång direkt. Jag har haft det innan, men det man ska veta att det är väldigt mycket olika grejer. Det är inte bara en grej. Liksom, media framställer ofta det här med att ja, man tvättar sig lite och man skrattar lite åt det. Och så här. Men det är absolut ingenting att skratta åt. Det är en fruktansvärd sjukdom. Och när jag kastades in i detta så alltså jag kände inte igen mig själv för 5 öre. Alltså, de tankarna man har och det här man måste göra. Man har ett tvång att man måste göra de här grejerna. Gör man inte de grejerna så är det precis som att jorden går under. Liksom. Du står inte ut. Alltså, det är fruktansvärt. Det är mycket hemskt. Alltså. Vad händer då om man kommer till insikten där att jorden håller på att gå under? Vad är det för tankar som dyker upp då? Alltså jag skulle säga att det här bottnar mycket i självkänslan. Alltså, bland det värsta som finns tycker jag är när man har en känsla av att man inte duger, man är inte värd någonting, man har ingen självaktning. Alltså, det är ju något fruktansvärt att inte tycka om sig själv och känna att förakta sig själv, jämföra sig med seriemördare eller vad som helst. För man inser ju inte, alltså, man har väldigt svårt att inse vad som egentligen sker. Alltså, man lever i en sorts fantasivärld. Man tror att man är lika hemsk som en mördare bara för att man rör någon eller vad som helst. Alltså det är en hemsk tanke, en hemsk känsla att känna att man inte är värd någonting. Det är fruktansvärt alltså. Jag vet ju skådespelare som också lider av OCD. Ja. De kollar dörren, de har låst den 6-7 gånger för att övertyga sig själv om att dörren är låst. Fast de då har gjort det många gånger tidigare. Går tillbaka och låste jag dörren. Och så. Och de är väldigt framgångsrika de här människorna som har OCD i många fall också ju. Ja, alltså är det. Alltså, det man ska ha med sig också det är att från början så är det ju en överlevnadsgrej också. Att förr i tiden de människor som var väldigt noga med att tvätta sig och sköta sig så, va? Det var ju ett sätt att överleva egentligen. Det här kontrollbehovet. Så det har ju viss, alltså man kan bli hjälpt av det också så att säga. Så i grunden så är det egentligen en överlevnadsgrej då. Men som sagt, har du OCD och sådär så är det oftast personer som är ganska, man tänker mycket, man är ganska kreativ och många väldigt smarta personer skulle jag säga faktiskt som har detta då. Det finns ju exempel på jättestora stjärnor som har OCD. Vi pratar David Beckham till exempel, Rafael Nadal har vi ju sett hur han gör med sina vattenflaskor, så här ställer upp dem på så här va, och sådana här grejer. Så att det finns jättemånga exempel. Du nämnde David Beckham. Vad är det som är speciellt med honom? Han är en av världens bästa fotbollsspelare genom tiderna. Ja, alltså han är ju en riktig superstar alltså, och även utanför då livet där med Victoria och allting. Men jag har inte uppfattat att hans OCD är så himla allvarlig egentligen, men det vet vi ju inte. Han har ändå lyckats skapa sig en sån fin karriär och spelat fotboll. Då kan man ändå inte vara alltså, så dålig kan jag tycka, men man vet ju inte hur han har det nu. Nej. Han har ju ett fotbollslag i USA nu också. Ja. Som han äger och styr upp. Och Messi har väl gått i hans fotbollslag Ja, det är väldigt mycket kring fotbollen nu tycker jag. nu. Mycket transfers och så här till Saudiarabien och det är väldigt mycket som händer inom fotbollen. Så att det. Om jag säger som så, vad ska man göra när man tror att man har tvångssyndrom? Vad är dina tankar här? Vad ska man hitta på för någonting? Ska man ta kontakt med sjukvården? Eller ska man leta efter råd på nätet? Det där är ju, det är en svår fråga idag. Vi ser ju sjukvården. Jag måste ju säga att det har blivit väldigt mycket sämre de senaste 10 åren här. Det jag rekommenderar är att man kan gå in och kolla på OCD-förbundets hemsida. 1177 kan du läsa. Jag tycker det är bra att man får förståelse för hur sjukdomen och diagnosen fungerar. Sen bör man ju kontakta då, känner man att man har sådana stora problem och att tvången tar mer än 1 timme om dagen. Det är kriteriet för OCD så att säga. Att det ska uppta mer än 1 timme per dygn.
Så då tycker jag man ska kontakta en läkare och försöka få en tid för att genomgå KBT-behandling. För det är verkligen någonting som fungerar. Jag har gjort det en gång och det är en väldigt tuff behandling, men resultatet är faktiskt fantastiskt. Och på ganska kort tid så kan man bli av med väldigt mycket av sina tvång. En del helt och hållet faktiskt. Jag har väl lyckats hyfsat och hålla det i schack, men jag känner att jag orkar inte utmana alla de här tvången som det är nu då, va? Men KBT absolut, och sen medicinering. Jag tror på medicinering också, om man får rätt ordinerad medicin av läkare. Det är väldigt viktigt att läkaren går igenom allting, vad som passar, så man testar sig fram. Men där kan man hitta, den kombinationen mellan KBT och medicinering det tror jag är framgångsreceptet. Och sen att man har saker att göra, att man inte blir för passiv som jag har blivit, bara ligga i soffan, liksom, det funkar inte. Man måste ha saker att göra, umgås med vänner som vill en väl, ge en positiv energi och så. Det är väldigt viktigt. Annars är det väldigt lätt att det bara blir ett sluttande plan. Liksom bara. Du berättar om det här förbundet. Känner du mycket folk? Får man nya kompisar om man går med i det här förbundet? Alltså jag själv har inte varit aktiv inom det. Jag har någon enstaka kompis som jag chattar med och så här, där vi bollar lite idéer, men annars är det är inte många som jag har kontakt med, och jag tror många är faktiskt lider i det tysta och de vågar inte riktigt acceptera sin diagnos och de vill inte prata om det, va? De håller det inom sig. Och det är också en sån sak som är väldigt farlig, att hålla det inom sig, för att man behöver stöd och stöttning, medicin och behandling. KBT-behandling, den är väldigt tuff men den är väldigt effektiv. Men inte så många vänner så som har de här problemen faktiskt. Om man nu tror att man har OCD, alltså tvångssyndrom, KBT finns ju på nätet. Kan man få någon form av KBT-behandling utan diagnos, utan läkarförskrivning så att säga? Kan man gå några kurser utan att det syns så att säga? Vissa människor kan få rädda för att få en diagnos och kanske vill göra någonting åt det själv. Ja, det finns vissa alternativ på nätet där man kan få stöttning då via videosamtal och sånt här. Där kan man ju söka på olika sådana tjänster. Jag kan inte rabbla upp några exakt nu så kanske, men det finns. Och jag vet när jag var hos läkaren här i Alvesta då där jag bor, så fick jag rådet att köra KBT över nätet då, online. Finns även utländska tjänster, men det kostar lite pengar också, det är det. Men det kan finnas väldigt bra tjänster om man söker. Så det är ett alternativ, absolut, om man känner att man inte vill gå till en läkare då. Och vi ska veta det att går man till läkare idag, jag har väntat över, alltså det är snart 2 års tid och jag har inte fått någon ny KBT. De låter mig klara mig själv så att säga. Jag har medicineringen och de vill i stort sett inte ta hand om det idag, känns det som. Det är väldigt tufft för många, alltså sådana jättelånga väntetider. Det kan ta flera år att få hjälp alltså. Så Kan du det berätta lite grann, vad är KBT och vad gör man när man får KBT? Ja, det är kognitiv beteendeterapi då. Då försöker man ju jobba med, alltså man gör ofta en lista på sina tvång som man har. Det är så man brukar jobba, och sen ganska korta intensiva perioder, inga jättelånga. Det kanske är ett par veckor man jobbar. Jag jobbade lite längre då, men det är länge sedan jag gjorde det. Sen listar man sina olika tvång. Sen ska man då utsätta sig för det här som man tycker är obehagligt. Det som triggar ångesten så att säga. För det här är ju en ångestsjukdom också. Du går ju ständigt med ångest alltså rädsla och ångest, det ingår. Då ska man utsätta sig för den här ångesten. Och sen ska man stanna kvar i det läget. Du mår jättedåligt då, alltså det är fruktansvärt plågsamt. Sen då gradvis så ska ju ångesten sjunka. Och det funkar faktiskt att ångest sjunk, det sjunker. Det går ner. Och då är det så ska man hantera den ångesten. Och lära sig leva med den ångesten och ovissheten att ja, om jag sätter mig på den här toalettstolen eller om jag tar på den här toalettstolen,
Så det kan finnas sjukdomar där, det vet vi inte, men du måste kunna leva med det. Du måste kunna stå ut med det liksom. Och inte få några försäkringar. För försäkringar är en väldigt stor del av den här sjukdomen, att man vill försäkra sig om att saker och ting är rätt. Jag har gjort på rätt sätt. Har jag sagt rätt saker till dig, Thomas? Sa jag så? Eller man vill ha försäkringar. Och det är viktigt att man lär sig att inte få försäkringar, utan stå ut med det jobbiga. Och sen då så tar man ett i taget. Och sen, jag blev faktiskt av med de flesta av de här tvången jag hade genom hemläxor då, helt enkelt. Man fick prova liksom att stå ut med att inte tvätta händerna på en timme eller 2 timmar. Så tar man lite i taget då. Och det, jag tycker det är väldigt bra. Det är en väldigt bra metod för att bli bättre. Det. Så det handlar egentligen bara om att förändra sina tankar. Alltså, det är ju en väldigt komplex sjukdom och diagnos det här. Det är så mycket mer än att bara tvätta händerna och tänka på saker. Alltså det händer så mycket inom dig, va. Men det gäller som sagt att lära sig att hantera sjukdomen då. Stå ut med smärtan, så att säga. Sen lägger det sig, och man lär sig faktiskt att leva med det och acceptera. Acceptans är väldigt viktigt här, så att man lär sig stå ut. Men det är absolut ingen lätt sjukdom. Även fast man gör KBT så kommer ju ofta beteendena tillbaka, för de är så djupt rotade liksom så inom dig. Det är liksom din självbild, så att säga. Speglar ofta den personen du vill vara. Jag är en sån person som är väldigt moralisk av mig. Jag vill göra rätt. Jag vill inte göra fel och skada andra människor. Och där bottnar mycket av det här. Så att är du en snäll människa som har väldigt mycket empati och så, och känner mycket för andra människor, då lider du ofta väldigt mycket. Du ser andra må dåligt och så här. Och i mitt fall så har jag har fått mycket så här tankar om att skada mina nära och kära, de jag älskar mest. Och det är ju det värsta jag kan tänka mig, alltså. Det är det som kommer. Det är alltid det som påverkar dig negativt mest. Det är som ett självskadebeteende nästan, alltså. Man tvingar sig själv typ att tänka dumma saker, alltså, om folk man älskar. För det är det som sårar mest. Så där är ju självkänslan, är nog skadad liksom i botten i mitt fall. Och så att jag straffar mig själv, så att säga. Det är Så nog så det fungerar. genom att kanske skada andra skadar man sig själv också. Det är dubbelt beteende, precis som att man ska ha flera stycken med sig. Det är inte bara en själv som ska må dåligt. Är det så man tänker då? Nej, alltså i mitt fall så är det att jag är livrädd för att skada andra människor. Alltså jag vill vara perfekt. Jag är väldigt, alltså, perfektionist också. Jag vill absolut inte göra fel och inte skada dem jag älskar. Och då blir det ju så att då får jag ju de här hemska tankarna, och då mår jag ju väldigt dåligt om jag tänker att jag ska skada någon. Eller man ska ju säga det också, att oftast är OCD, personer med OCD är oftast inte farliga på något vis. Alltså det är tvärtom, att man är väldigt försiktig och man skulle aldrig kunna tänka sig att skada någon, och ofta skadar man ingen liksom. Det är nästan som ett skydd åt andra hållet, så att säga, att man inte gör det, så att säga. Jag tänkte på det. Det kanske är lite svårt att ha relationer om man har OCD. Men hur är det att ha djur, kanske hund eller katt, för att kunna ha en relation alltså med en varelse? Ja, jag vet ju att du har katter bland annat, Thomas, Ja. där. Hand om dem, det är fint. Jag gillar ju hundar och djur överlag, men jag har känt att det är för mycket ansvar att ha ett djur. Men jag tror att ha ett djur och bry sig om, jag tror det är väldigt bra och väldigt viktigt. Alltså, ett djur kan ju vara som en mänsklig vän liksom, eller så, nästan som en partner. Alltså du umgås med det här djuret och ger det kärlek, och du får tillbaka liksom det här, ligger och gosar med din hund och närhet. Så att jag tror det är viktigt. Jag tror det är väldigt bra att ha ett husdjur. Ja, det har blivit ett projekt för mig, den sista katten jag har haft sedan 2014. Det var ju en katt som var född utomhus. Ja. Eller utslängd ganska tidigt från ett normalt hus eller hem eller något. Och sen har det tagit så pass många år. Det tog mig 7 år innan jag kunde klappa katten. Den var så pass skadad. Alltså, och det har varit mitt projekt. Jag tycker det var spännande att kunna se till så att ett djur kan få det bra.
Ja, det är väldigt fint, Thomas, det måste jag säga. Det skulle fler prova på faktiskt. Hjälpa Precis. djur. Nej, för jag fixar inte relationer själv heller, så att det är därför jag får göra sådana här projekt. Ja, men du får köra på det istället då. Relationer kan ju vara tufft. Det kan vara mycket konflikter och det kan vara bråk och så här va. Så. Sen lite extra om man har tvångssyndrom, att man måste vara väldigt ärlig och berätta allting och det kan ju skada relationen mycket. Nej, jag kan förstå Ja. din tanke där. Ja. Ännu så länge har jag inte fått någon OCD, men man vet ju aldrig om man kan få det i framtiden. Du berättar, är detta något som är ärftligt? Ja, man håller ju på att forska fortfarande och man vet ju inte riktigt vad det beror på. Men en stor faktor tror de ju är ärftlighet, alltså att man har haft någon i släkten som har haft det tidigare och då har man ju anlag för att utveckla detta. Sen tror jag ju som sagt känslig personlighet, dålig självkänsla och en självbild om att man ska vara perfekt och så här, det tror jag bidrar. Sen finns det även andra teorier också att man kan utveckla det genom trauman i livet som man har varit utsatt för då. I mitt fall så min pappa gick bort. Jag har råkat ut för en väldigt grov misshandel för en hel antal år sedan. Det kan också ha påverkat. Alltså livstrauman så. Och stress också. Mycket stress. Stress har jag också ofta hört är orsak till ganska mycket. Ja. Alltså OCD, vi pratar om bipolaritet och liknande. Schizofreni också, att stress kan utlösa ganska mycket. Ja, alltså stress, alltså överlag, jag tror inte det är bra att stressa. Lite positiv stress sådär kanske, men det är alldeles för mycket stress i samhället. Vi jagar ju alldeles för mycket, alltså idag. Man ska ha finast hus och man ska ha finast bilar och man ska jämföra sig med alla. Det där blir ju en väldigt, väldigt stress och kroppen klarar inte av hur mycket som helst. Jag menar, folk de jobbar heltid, sen ska de hem och träffa familjen, de ska göra allting va. Det blir en stress och många går ju i väggen. De kör ju på tills det är stopp liksom. Så att stress, absolut. Försök motverka stress. Kanske köra lite yoga, lite lugna promenader, avslappning så. Det tror jag på. Jag kör ju ganska mycket yoga själv. Först får man utbildning genom att göra hos olika anordnare. Sen lär man sig metoderna, sen kan man göra det hemma själv. Ja. Jobbar du mycket med yoga hemma själv också? Ja, ska jag vara helt ärlig. Jag har faktiskt aldrig provat yoga i hela mitt liv. Alltså, dels är jag nog för orörlig just nu. Det har blivit effekt av medicinen, att man har gått upp mycket i vikt också. Jag tränade ju väldigt mycket förr och det var ju som terapi. Det kan jag ju lägga in också att träning är ju oerhört effektivt. Den här endorfinen du får, må bra-hormonerna, det är någonting jag kan rekommendera. Träna regelbundet. Så att det är väldigt viktigt också att hålla igång. Men du kan väl sätta igång och träna igen? Absolut, absolut. Jag var ju nästan lite manisk där ett tag. Jag tränade nästan 2 gånger om dagen när jag var i 20-årsåldern och sprang löptävlingar och styrketränade och jag var ju personlig tränare också. Sen då så blev det ju, jag blev skadad, då började med medicin, då började jag tröstäta också. Maten blev min tröst. När man blev övergiven i förhållandena så började man äta och då gick jag upp mycket i vikt. Så att, och det har också varit jobbigt att inför folk och sådär, det är många som är ganska taskiga och påpekar att man har gått upp mycket i vikt och så här. Nej, Men det är inte bra. absolut, nej det är ganska taskigt och jag känner att det är lite samhällstrend det där att man går på folk, liksom man är inte rädd för att säga saker och ting. Man måste tänka lite vad man säger till folk för det kan ta ganska illa. Det måste vi tänka på alltså. Så att det. Jag kan ju förstå det där. Alltså jag brukar tänka som så, det är inte fel på människor bara för att man inte har ett likadant utseende som en själv eller som någon annan, utan det är egentligen det man gör som man ska kritisera, ingenting annat egentligen. Det är ju så, men man lär ju sig också ju äldre man blir. Jag känner nu, jag är snart 40, liksom, man får ju erfarenhet på vägen. När man är 20-årsåldern, där, då är det mycket träning, ser bra ut, du vet, och så här, ragga tjejer, du vet, man ska passa in. Men nu har man ju andra värden i livet också. Det jag tycker det är ju att man ska ta hand om sin hälsa för att må bra, va? Då kommer ju det andra av sig självt också. Så att, men absolut, börja träna igen, det är väl ett mål jag har. Försöka i alla fall ta promenader och ändra kosten och så. Det skulle man må mycket bättre av. För att jag har fått väldigt mycket följdsjukdomar utav det här också med mediciner kan jag säga.
som sagt viktökning. Sen min kost och diabetes har jag fått. Hjärt och kärl. Risk för hjärt och kärl måste man ju säga att det är. Högt kolesterol och blodtryck. Så jag måste ju verkligen komma igång igen. Jag hoppas att jag kan hitta motivationen. Hur hittar man motivationen för att börja träna igen då? Ja, alltså i grunden är jag ju väldigt intresserad av sport så att det ligger ju för mig. Jag har ju tävlat i tennis och barngolf och som sagt löptränat mycket. Men för att hitta motivationen, ja, man får nog se det också som lite så här överlevnadsgrej, att självbevarelsedrift, att ska man leva ett bra liv så måste man liksom ta tag i det, pusha sig själv. Sen är det ju fördel om man tycker om det man gör, hitta en aktivitet som man trivs med, som man tycker om. Så jag tycker om bollsporter, då kan du spela pingis, tennis kanske då, sådana grejer. Är du duktig i pingis då? Alltså jag har inte tävlat i pingis på så här hög nivå. Jag har spelat med, ska man säga, lite så här fritidsgårdspingis och någon klubb och lite så där. Ganska duktig var jag här då runt omkring, men inte ingen stjärna så. Så inte lika bra som dig tror jag inte, eller du? Jag har ju fått, jag har inte varit så jättebra, men jag har inte varit jättedålig heller. Det är en slags mittemellan. Men jag har ju folk jag jobbar ju ibland på vintern med lite olika saker. Och då är det folk som har utmanat en ordentligt. Och jag har hittills inte förlorat någonting. Så du har inte det? Ja, det Nej. låter ju bra. Det är nästan som man blir lite sugen på att ta en match med det någon gång, ja. Ja, kommer du till Stockholm så kan vi tar vi tv-sänder den också i så fall. Det hade varit riktigt kul. Men det är ganska kul om du har testat att spela mot riktigt bra spelare. Ja, det har jag ju. Ja, har du spelat mot något proffs sådär liksom, eller? Man la väl av när man var 15-16 år någonting, Ja, men okej. de som man mötte, de var ju, ja, de var riktigt, riktigt duktiga. Och själv var Ja. man en sån som alltid trodde att man skulle bli lite Ja. bättre och så. Men Man man. tror alltså, grejen är att när man möter bra spelare, jag tycker det är jättekul, för man ser ju ett helt annat tempo. Man hänger ju inte med alls liksom på samma sätt. Och servarna är ju så oerhört svåra att ta emot. Men jag tycker det är jättekul att spela mot sådana. Jag har spelat mot någon som varit med i juniorlandslag och sånt här. Det är kul faktiskt. Ja. Men det är aldrig för sent att börja. Jag ställde upp här för ett pingislag i Tullinge för, vad blev det? Drygt 10 år sedan i alla fall. Och det var kul att komma tillbaka. Men det sliter på kroppen att träna. Det gör ju det. Men du har styrketränat mycket på gym och så här innan också, eller? Ja, rätt mycket faktiskt. Ja. Men jag började väl efter att jag var färdig på universitetet, när jag var 32-33 år. Innan dess tränade jag ingenting på styrketräning och liknande. Det mesta var löpträning och döma fotboll och sen även lite annat smått och gott som hade med tempo att göra. Ja. Men det har väl blivit så de sista åren. Man är inte lika snabb längre. Nej, det blir ju så. Alltså, ju äldre man blir så man känner ju av att nu börjar man känna av att när man närmar sig 40 här faktiskt kroppen är inte som den var när den var 20. Det är skillnad. Så man måste hålla igång, det är viktigt alltså. Absolut. Jag tänkte på en sak. Det här med att vårda sig själv och så här. Hur är det med anhöriga? De som är anhöriga, hur tar de detta med att man har de här tvångssyndromen? Är det jobbigt för de anhöriga? Jag kan tänka mig att det är oerhört jobbigt för de anhöriga att se de man älskar mest liksom gå under i stort sett i det här. Och inte kunna känna att man inte kan påverka någonting utan det bara fortsätter. Sen är det väldigt lätt att de blir, hur ska man säga, dras med i sjukdomen också i och med att man hela tiden söker försäkringar och vill ha hjälp från dem och så. Och det kan bli väldigt jobbigt. Man får inte ta på sig för mycket där som anhörig heller, utan då får man ju söka hjälp istället då ju. Det kan ju bli väldigt belastande tror jag för de som är anhöriga. Hur är relationen med ens föräldrar eller kompisar när man har OCD? Påverkar det någonting positivt eller negativt? Ja, när jag var i 20-årsåldern där så när vi var ute var man ju ute en del på krogen och sådär. Ibland orkade man inte följa med och man tappade lite kontakten med kompisar. De förstod ju inte riktigt vad det här var för någonting.
Och vi pratade inte jättemycket om det heller. Men det påverkade mig. Alltså jag kan ju säga så här, mellan 20 och 30, alltså de 10 åren känns som att de är förlorade helt. Liksom, nästan det. Visst, jag var ute och hade kul och umgicks med kompisar, men det känns ändå som att man har blivit stulen på många år, så att säga. Och ja, alltså som min mamma då, vi pratar ju väldigt mycket också sen när jag mår dåligt. Hon hjälper mig mycket och så här, och stöttar helt enkelt. Men det påverkar ju ändå, det gör det ju. Det är klart att det påverkar. Har du förlorat många vänner när du har gått ut och berättat att du hade OCD? Eller har du fått stöttning? I dagens samhälle kan jag säga så här att de flesta tänker på sig själva. Det är ganska mycket samhällstrend att man får göra jobbet själv idag. Du vet, det är väldigt tufft samhällsklimat. Jag ska inte säga att jag har tappat några kompisar på det så här. Lite då att relationerna kanske har tagit slut på grund av det. Men där har jag ändå kontakt fortfarande. Så inte tappat några direkta kontakter så sett. Det kan jag inte säga. Hur ser din framtid ut då? Vad är det som händer nu? Hur ser planen ut? Jag hoppas ju på att medicineringen fungerar lika bra här framöver. Komma igång och träna och sen driva mitt projekt här. Jag har ett projekt som jag kallar för Dream Blizzard. Det är ett sånt där livsprojekt där med investeringar och där har jag väl rätt höga mål att kunna komma tillbaka och arbeta 100% med det. Det hoppas jag, att komma tillbaka där. Och sen jag mår bra att vara med nära och kära. Jag gillar att resa väldigt mycket också. Har väldigt mycket på bucketlisten där som man vill uppleva. Absolut. Åker till Thailand en runda nu i oktober här, en månad. Så det finns mycket framtidshopp och tro. Så. Ja, så du flyger? Jag gör ju inte det. Jag gillar inte flyga, så jag vägrar ju sätta mig i flygplan. Ja, jag har hört att du inte flyger. Man är väl lite så här rädd ibland. Man vet ju vad som kan hända. Men visst, det är väldigt säkert sätt ändå att transportera sig om man jämför med bil och sånt här. Men det är ju att det kan bli så fatala katastrofer när det väl händer ju. Så man är ju lite rädd när man sitter där ändå och man tänker på det. Men sen måste man ju leva livet också. Man kan ju inte vara rädd för allting liksom. Nej, jag vet det. Jag har en tanke jag kommer ihåg, det är likadant varje gång, att jag tror ju alltid vi ska störta. Det är alltid likadant. Från det jag går ombord och 2 dagar innan jag skulle iväg och flyga så var det den tanken, ja nu ska det ske. Och det kommer att ske. Det är också en form av tvångstanke. Ja, det är lite så. Alltså man tänker, gör jag så här då, va? Om jag tar där på den grejen, då kommer det hända. Då fantiserar man upp det och då måste man låta bli att göra det. Och så här, va? Det är väldigt mycket grejer som jag sa innan. Jag berättar ju inte allt här nu, det är Nej, jättemycket nej. tankar och grejer. Va? Så att det, men just flyga, jag tänker ju så här, typ om skulle hända en olycka. Då är jag inne i filmens värld lite. Jag tänker jag ska typ som göra som han där i, vad heter den? Catch me if you can, eller vad heter den? Han tar bort toastolen och hoppar ner under där, kommer ut och så här, klara sig. Kommer ut på vingen till exempel. Sådana grejer. Okej. Ja. Ja, man måste kunna tänka annorlunda för att kunna överleva, misstänker Ja. jag. Ja, men man kan ju faktiskt överleva en flygkrasch också. Det kan man ju. Så var positiva, Thomas. Ja. Nej, jag har ju lovat mig själv att jag någon gång i framtiden ska jag väl försöka lära mig flyga igen, men det blir inte nej, för nu har jag inte tid för det. Ja, Det är men inget. känner du så att du inte vill, absolut inte vill flyga, då ska du inte göra det heller, tycker jag Nej. inte. Alltså, det är väl onödigt att lida i onödan liksom. Nej, det är helt. Jag har åkt runt med tåg och buss, bil, båt runt om i hela Europa. Och tåglyftningar överallt i öst och en liten bit österut också. Och det tycker jag är mycket bättre. Man träffar jättemycket människor när man åker tåg. Ja, det är trevligt. Jag har faktiskt aldrig tågluffat på det viset, men jag funderade på det nu framöver. Det finns ju sådana här kort man kan köpa, Interrail-kort och Just det. åka runt i hela Europa till en billig peng faktiskt och se mycket olika ställen. Det är väldigt intressant tycker jag. Resa är någonting jag verkligen har på lite senare år blivit intresserad av. Visst. Nej, jag förstår det. Ja. Vi ska göra så, Christian, att det kan ju bli så att människor ställer frågor runt Ja. omkring OCD, tvångssyndrom. Har du möjlighet att komma tillbaka ifall vi får många frågor? För man kan göra summeringar kanske
försöka förklara någonting. Och det finns kanske många där ute som har OCD som inte är diagnostiserade ännu, men som misstänker att de har det. Kan det vara intressant att svara på frågor? Absolut, och jag uppmanar faktiskt tittarna här till att ställa frågor och jag vill gärna hjälpa till och få ett nytt perspektiv på det. För jag vet ju precis hur det är, jag har haft detta i över 20 års tid och man har erfarenhet, så jag hjälper gärna till. Sen är det ju så att en del blir ju rädda också när man pratar om vissa grejer, tankar och sånt här. Jag vet ju folk som har blivit livrädda när man berättar. Jag är ju inte rädd för det nu, för jag vet ju hur jag fungerar så att säga. Men ställ fråga absolut, och jag är absolut beredd att komma tillbaka och prata. Det låter bra, Christian. Ja. Jag får tacka så mycket och jag har fått lära mig lite nytt idag också. Om sådant som jag inte visste om innan. Ja, Och det är kanon. säkert många där ute som också har fått en lite bättre kännedom om det här. Det här är egentligen ingenting som är farligt. Det är egentligen bara... Det inne i huvudet, det brukar jag säga, alltså. Det är oftast inget farligt alls så, utan det är att du förstorar upp saker och ting. Och när du inser det så är det en ganska skön känsla. Då mår man oftast skönt att det är faktiskt inget särskilt som har hänt, utan det är fantasi och det är påhittade grejer liksom. Så, men absolut, jag svarar gärna på frågor och ni får ställa svåra frågor, utmanande frågor. Jag svarar på allt.